han går upp igen. Isaksson får några knuffar, det är trångt. Men Kennedy Bakircioglu drar till och mål! Han heter Kennedy Bakircioglu från Södertälje. Sätter in 3-2 på en av så många frisparkar i sin karriär. Keita kan inte ta den. Hammarby har vänt efter 64 minuter. Som jag sagt många för. Den frisparken skulle jag påstå helt otagbar. Den dyker ner så pass långt ner. Möjligtvis där muren står fel för att jag ser inte bakifrån hur mycket skruv det är på den. Det ser ut som den passerar lite för lätt runt muren. Också Smajic står vi där i den ytan. Israelsson tvingar honom att, eller tvingar honom, Israelsson går upp och får Smajic ta beslut om att kliva upp. Det hade varit bättre att stå kvar kan man ju säga så här efter andra fasen. Ja, det var lite kaos där hur de skulle placera sig.